Djurens ö ikväll, en sorkunge. Den yra svanen Moses som får besöka en veterinär. En tam kaja som heter Evert. Kattugglan som ramlat ner från ett träd. Andungen Ester. Och arga måsmammor på ett tak. Men är den ensam alltså? Okej, det är en helt svanfamilj, fast det är en som är på något sätt faller då. Var är det här någonstans? Okej, tror ni att ni kan hålla dem där? Ni matar dem nu alltså? Okej. Men om ni försöker mata dem hela tiden då, så kanske de håller sådär. Då, vi tar båten så drar vi på en gång. Verkar lite baktung så att säga. Men... Jag ser det. Jag ser det. Men det var bara för att ni skulle få se dem. Ja, jag vet. Det är bra. Det är bra, ja. Ser att ni liksom... Jag vickar till. Jag tar, ser ut som den har... Vi har tänkt ringa till den veterinär som vi jobbar med imorgon. Undersöka ordentligt och kanske ta blodprov eller någonting sånt. För man vet ju inte om det kan vara en infektion eller någonting som har spridit sig till den lilla. Eller... Vi vet ju inte vad det kan vara. Kör du. Svanar har tyvärr ett oförtjänt dåligt rykte att de är aggressiva. Men vi har den erfarenheten av alla svanar vi hjälpt att de inte alls är så farliga som de ser ut. De fräser och gör sig stora. Men så fort man fått ett stadigt grepp runt vingarna lugnar de ner sig och blir väldigt medgörliga. Ni har sett han har gått på båda benen. Han går ju upp och går ganska långt också. Men det är att den vickar bakom stjärten va, ner och sen att den ibland liksom ramlar omkull. Har ni tänkt på, ramlar han åt samma sida? Ja, det ramlar bra bakom. När vi stöter på svårare fall, som till exempel det här med Moses, ber vi alltid en veterinär titta på det. Trots att vi genomgått rehabiliteringskurser, vilket är förutsättningen för att vi jobbar med vilda djur, är vi ständigt i behov av kunniga veterinärer. Men för att få ta hand om vilda skadade djur måste man även ha tillstånd från Naturvårdsverket och Länsstyrelsen. Det är ju ingenting som känns i skelettet på honom. Han är helt symmetrisk, han är inte svullen i någon led. Så att det man blir lite fundersam på, det är ju, har det med skelettet att göra eller har det med hans balanssinne att göra? Mm. Och det vi kan göra, det är ju i alla fall att röntga ryggen på honom och bak benen så att säga. Okay. För att se om det är någonting uppenbart som vi kan göra. Mm. Och annars så skulle jag bara göra som sagt, han är fin i hullet så att det har inte gått någon nöd på honom hittills. Nej. Att hålla lite extra koll på honom, försöka titta på honom när han rör sig ute. Just för att försöka få lite mer information om vad det är som pågår. Ja, precis. Just det här, se när han inte går någon slänt utan om man går på plant underlag. Mm. Om man då ser något system med att han ramlar åt ett och samma håll. Mm. Någonting sånt. Okay. För att då kan det mer vara att det kommer uppifrån hjärnan centralt. Är det okej? Ja. Vi beslöt oss för att röntga Moses. För att se om han kanske blivit förgiftad. Ibland kan till exempel en blyförgiftning påverka balanssinnet. Ingen metall i magen.
Ja, nu är inga jättetjusiga röntgenbilder för han är så stor så att det är svårt att få honom att ligga rakt. Det vi inte ser riktigt är hur vänster höft ser ut. Okay. Så vi skulle behöva ha en där han ligger på rygg. Så vi bara ser hur den höftleden ser ut. Okay. Så tycker jag det duger. Det är inte alltid så lätt att röntga en svan av den anledningen att de är så stora. Därför var vi tvungna att röntga Moses en gång till för att få en tydligare bild på ryggraden. Veterinärspersonalen var förvånade över att Moses var så snäll och medgörlig. Han är hemskt stilla faktiskt. Svanar är jättebra att göra det. Ja. Vi har haft några frut faktiskt som jag önskar. Det är mysigt. Den är jättemysigt. Ryggen ser helt okej ut och det jag såg av filmen, det säger helt klart att det här verkar ha med nervsystemet att göra, det är inte med skelettet. Okay. Eftersom Moses inte var varken förgiftad eller hade skelettskador misstänkte Gunnel att det kunde vara ett virus som satt sig på balanssinnet. Moses fick en B-vitaminspruta. Virus går inte att behandla med medicin, men det går att påskynda tillfrisknandet genom att ge extra B-vitamin. Nej, precis. Så får vi se vad som händer. Ja, precis. Så känna på dem kanske någon gång så här bara på hullet att han håller sig som han är nu. Det var dags för Moses att åka hem. Vi kom överens med familjen att de kunde mata svanarna med B-vitamin instoppad i bröd. Ja, precis. Bara för is det liksom. Jag tycker jag nu. Lite biten nu, men jag har inte duktig. Nej, han har varit jättesnäll. Jaha, han är lite. Vi hoppades att Moses snart skulle bli frisk igen. En dag kom vår katt Kajsa in med en pipande sorkung i munnen. Hej. Hej. Vad gott du luktar. Luktar den gott? Oj. Fick du med det där? Fick du med det där? Såg du att du gjorde utfall? Nej, jag ger utfall. Det var fascinerande att hon var så tuff och framåt trots att hon var så liten. Hon verkade oberörd av att sitta i min hand och åt gladligen upp grässtråna som vi bjöd henne på. Hon var en typisk sån som vi brukar kalla överlevare. Ett gott tecken på att ett djur har stora chanser att klara sig är när de är just så här självständiga. Nu åker vi, va? Ja, nu åker vi. Måste bara hämta bilnycklar så åker vi med sorken. Vi misstänkte att Sorkis var en av vattensorkarna som lever på fältet i närheten av oss. Så vi åkte tillbaka med henne. I ett gammalt kastanjeträd på Östermalm satt ett skatbo. Trädet skulle fällas eftersom rötterna växte in under huset bredvid. Men om de är tillmötesgående... Oddbjörn, en av hyresgästerna i huset, kunde se från sitt fönster hur skatparet jobbade med sitt bo. Han var orolig att de hade fått ungar och kontaktade oss. Hej, hej. Jag har en underbara människa här från Djurens ö. De är här nu och tittar på det där och de ville växla några ord med tanke på morgon bitti klockan 8, va? Det verkar som att det mycket väl kan ligga unga där inne, att det är aktiviteter. För det säger de som bor i huset här, att de har sett att de har byggt bo och att de har på där. Och om du skulle kunna förbereda honom på att vi kommer vara här och att vi är väldigt intresserade av att försöka hjälpa till. Där man skäms att man är människa när man får den där blicken på sig. Tycker du inte? Jo, gud. Som fasta fakirer, människa är ett underdjur som borde sitta i en bur. Ja. Det märker man ju mer och mer. Jag har följt det här 37 år. Jag tycker det är tragiskt. Jag förstår det. Jag tycker det är jättetråkigt. Det är inte klokt. Porten är påminnelsmärkt, men de tänker inte på tre enda växtlighet som finns i...
Nej, men det är bara det att enda grönskan är i bilen. Och resten är bilen. Så du hör att piper där inne. Ja. Då kan du ju vara extra försiktig. Ja. Jag jobbar ihop med det. Det händer ofta att människor tar ner träd på våren utan att tänka på att det kanske finns fågelbon i det. Därför är det alltid bättre att ta ner träd på hösten. Som tur var bara ett litet ägg. Och vi kunde inte göra mer än hoppas att skatparet skulle hitta ett nytt träd att häcka i. Cecilia från Norrtälje hade hittat en liten kattuggla på sin gräsmatta. Hon såg inga föräldrar i närheten, så hon tog in ugglan och kontaktade oss. Ja. Okay. Våra vänner och massa barn. Sen hamnade det ner någonting i gräset. Jaha, rakt ner här? Ja. Men ramlar ner alltså? Ja, den kom ur det trädet. Men det finns, vi har ett ugglebo lite högre upp här i vi har två döda träd. Ni hade ingen namn på den? Nej. Jo, Coyote Ugly. Jaha, Coyote Ugly. Den var fruktansvärt ful måste jag säga. Jaså, du tycker inte den var söt då? Det var söt med allt det här ludden, men runt ögonen var ju alldeles röd. Vi fick inte reda på att det var någon namn på den då. Nej, nej. Och då var det så här, lilla Doris. Tycker du Doris ser gott ut? Nej. Jo. Hittar man en ugglunge nedanför ett träd där man ser att det finns ett uggelbo kan man prova med att sätta tillbaka den i bot. Ibland har de av misstag ramlat ur. Kattugglor och andra rovfåglar äter normalt gnagare och småfåglar. Det är viktigt för dem att få i sig inte bara köttet utan även päls och fjädrar. Om de inte får i sig det kan de inte producera så kallade spybollar, vilket är nödvändigt för att matsmältningen ska fungera. Därför rullade vi in Doris köttbitar i katthår. Det blir samma effekt som om hon hade ätit till exempel en mus. Eftersom Doris bara var en liten unge och vi nu hade blivit hennes nya föräldrar fick vi ta hand om henne tills hon blivit stor nog att klara sig själv. De flesta människor som tar sig an ett vilt djur vet egentligen inte vad de gett sig in på. Familjen från Dalarna hade hittat en kajunge, utmattad och övergiven. De tog in den, gav honom mat och vatten och tack vare familjens insats räddade de livet på honom. Evert, som han senare fick heta, blev snart en kär familjemedlem. Med tiden blev han tam och vände i stort sett upp och ner på hela huset. Trots att de tyckte väldigt mycket om Evert insåg familjen snart att han måste tillbaka till naturen. De sökte upp oss och undrade om man kunde göra honom vild igen. Vi sa att det kunde bli svårt, men att vi var villiga att göra ett försök. Ibland tar vi med oss de djur som är under behandling till en skärgårdsö för att de ska få känna på det vilda livet. Den här gången tog vi med oss Evert och äckorungarna Loranga och Mazarin. Doris satt och spanade på dem när de lekte. Och vår halte lille vän Albert utforskade naturen på sitt eget sätt. Vi passade på att koppla av lite. Och det är alltid lika kul att se på när djuren är på egna äventyr.
alla stortrivdes på den lilla ön. Jo, det är en tjej som hittade en liten andunge vid Södra Mälarstrand. Mm. Utan föräldrar och ja, hon har sett den länge där. Nu har hon tagit in den. Mm. Okay. Men det finns ingen föräldrar. Det finns ingen där. Nej. Och den är jätteliten alltså. Jag har ju tagit knäckebröd och blötat ner det. Gräsandsungar, eller ällingar som de även kallas, är de enda andfåglar som redan från födseln klarar av att hitta mat själva. Men de är såklart tryggare tillsammans med en familj. Jag är så nöjd här inne. Men det är så bra just med kroppsvärmen. Ja, men det är ju det. Det var ju bra idé. Jag vet inte vad hon ska göra när hon väl bajsar. Ja, det finns ingenting att göra då. Nej, som det är. Jag har ju avbokat mina möten idag för att kunna ta hand om henne. Men jag vet inte hur mycket man måste vara med dem under dagen och hur mycket man måste mata dem. Man måste äta kanske. Den jag sitter, eller hur? Det är det. Så jag, det kanske är kanske bäst att jag gör det. Testa Skansen. Vi gör det. Hon är eftersom andungen var så liten fanns det en chans att en anmamma någon annanstans kunde adoptera henne. Vi misstänkte att vi skulle finna det vi sökte. På Skansen. Man kan aldrig vara 100% säker på att en andmamma ska acceptera en ny unge. Som till exempel att adoptera Ester. Men andmamman tog direkt emot den nya lilla familjemedlemmen. Rådjurskid och harungar är de vanligaste djuren som människor tar in för att de tror att de är övergivna. Rådjursmammor och harmammor placerar ofta sina ungar i ett buskage, till exempel i en trädgård. Mamman lämnar sina ungar i ganska långa perioder och säger till ungen att ligga still. När de sedan diar sin unge går det fort och då är de måna om att ingen ser och upptäcker ungen. I tron om att man gör en god insats tar många in harungen eller rådjuret och de flesta börja med att ge den vanlig mjölk, vilket är livsfarligt för deras känsliga magar. Och många gånger leder det till att de dör. Det man måste ge är en speciell mjölkersättning. I de flesta fall är rådjurskid och harungar inte övergivna, även om det ser ut så. Och man får aldrig glömma att deras riktiga mamma alltid tar hand om dem bäst. En byggfirma ringde. De hade fått problem när de skulle renovera en husfasad. Så fort byggarbetarna vistades på taket blev de attackerade av arga måsar. Måsmammorna hade sina ungar på taket och gjorde allt för att försvara dem.
och till sist vågade inte byggarbetarna gå ut på taket. Om vi flyttar det dit bort, så ser det ett bo där, det är två ungar där det. Så vi flyttar bokmärken dit och dem där. Så spärrar vi av liksom med en pressning så. Ja. Men alltså, när de stora vuxna karar är här och vägrar att jobba. Yeah. Men alltså, man kan säga det till dem. Jag sa det. Vi föreslog att vi kunde bygga en inhägnad där måsmammorna kunde vara med sina ungar. Det skulle förhoppningsvis göra så att de lugnade ner sig och inte kände sig lika hotade. Det är skitbra. Men du märker själv om vi går runt här, de slår aldrig upp, liksom, de går inte på. Nej. Måsarna gjorde allt för att bli av med oss och de verkligen prickade oss med måsskit. Det är ett ganska annorlunda vapen som även kråkfåglar använder när de upptäcker till exempel ugglor. Det kan gå så långt att fjäderdräkten blir så kletig att ugglan till sist inte kan flyga. Flyttade vi in måsungar på bon innanför inhägnaden. Man behöver inte vara rädd att mamman inte ska acceptera ungen bara för att man tagit i den. Modersinstinkten är så stark att de inte överger ungen trots att de känner doft av människa. Det gäller även andra djurungar. Vi var i kontakt med byggfirman lite senare och fick höra att kompromissen fungerat bra. Det känns alltid kul när man kan hitta en lösning där både människor och djur blir nöjda. Nästa vecka får ni träffa gammelgäddan Gertrud. En mås som sitter fast på tak. Räven Regina som har blivit angripen av skabb. Och tre små björktrastungar. Djurens ö presenteras av Naturhistoriska riksmuseet.